på. Ja, vilken lucka blir det då, Sally? Idag blir det lucka 7. Hej och välkomna förresten till Dunderspelet! Hej, är ni här? Oh. Det gäller klang! Det är julstämning. Det är så Rudolf Andersson säger Sunas jul. Bjälleklang, rock. Ett hundpensionat, så spännande. Det gick ju sa till oss att gå hit. Jo, men varför gjorde vi som det stod i mejlet? Vi vet ju inte vem det var ifrån. Kolla där borta. En blå lapp på fönstret. Tror du... Mr. X. Alltså det här, de borde inte hålla på med Mr. X. Nej, verkligen inte. Han kommer lura in dem i deras... Det känns spockbil där. Vi kanske kan få reda på vem det är. Är det lite gyllene kvicken där lappen? Det står något skrivet på. Bäst vi undersöker lite här. Men du kunde ju bara förstoringsglas, eller? Kyrkan, skåpet alltså. Mystiken tätnar. Vart är kyrkan då? Och vart är skåpet? I kyrkan. Skåpet. Där. Yes. Simhallen. Okej. Simhallen. Åh, en dörr. Okej, simhallens dörr. Posten. Posten Lekai. Okej, vi går till posten. Posten till Lekai. Hej, vad fan? Luckan. Ja! Tavlan i banken, okej. Yeah. Banken, va? Det här kuvertet ser annorlunda ut än om andra. Annorlunda! Och massa bokstavsbrickor. Kan det bli kul? Jag tror att det är mer att vi ska pussla ihop bokstäverna till ett ord. Okej. Vi gör det till bevisbordet, eller vad heter det? Bank. Bank minex. Vänta. Vet du vad det blir? Det blir ju bensinmack. Alltså, det är idé! Bensinmack. Ett paket från Mr. X. Det kanske är 20% från Mr. X. Kör! Jag öppnar. Jag hör inte vad de säger. Jag vill klara mysteriet, det var typ exakt ledande som förra mysteriet kändes det som. Och vi vet inte var vi fick det där diplomet ifrån. Nej, jag tror det här är sista luckan med Lasse Majas detektivbyrå som vi gör. Det här betyder att det snart är jul! Hejo! Oh, hoppas ni ska göra något väldigt juligt på julafton. Ja, eller inte, behöver inte men... Nej, men jag hoppas ni ska göra något väldigt trevligt på julafton. Ja, trevligt. För varje dag får vi vara trevligt. Det är ja, och det måste vara juligt. Hoppas ni har gillat den här julkalender-driven vi har. Så hörs vi! God jul! God jul! God jul och Merry Christmas! Happy Hanukkah!